Då är vi tillbaka med en ny provkörning här på Car Explorers. Och bilen vi har med oss idag är den mest exklusiva bilen vi någonsin recenserat här. Och det är, som ni kan se här bredvid mig, inget mindre än den nya Range Rovern. Det här är alltså femte generationen av Range Rover som kort och gott kan beskrivas som en lyxkryssare på hjul. Mer specifikt är det en P530, vilket innebär att bilen har en 4,4 liters V8 med dubbelturbo och en totaleffekt på 530 hästkrafter. Så med dessa ord så säger vi häng med oss på denna provkörning när vi testar den nya Range Rovern. Tycker ni att den här bilen är väldigt häftig och våra recensioner ger er en bra inblick till just såna här coola bilar? Se gärna till att stödja vårt arbete genom att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det tar bara några sekunder men betyder oerhört mycket för oss och hjälper oss att få så här häftiga bilar att recensera. Den nya generationen av Range Rover skiljer sig på vissa punkter inte allt för mycket från den föregående, men det finns ändå vissa detaljer som visar på att det här är ändå en helt annan bil. Så jag tänker, låt oss ta ett snabbt varv här runt bilen och titta just på de skillnaderna mellan den föregående och den nuvarande generationen och även lära känna den här bilen lite bättre. Om vi börjar då här i fronten så kan vi se att här har egentligen minst förändringar skett mellan den gamla generationen och den nuvarande. Vi ser att grillen och strålkastarna är ganska lika. De har fått en lätt modernisering eller facelift om man kan kalla det så. Och kanske smälter in lite bättre i bilen. Nu är det så att alla nya bilar som har någorlunda mycket teknik har ju såklart en kamera. Men här är det faktiskt en kamera och en hel rad med sensorer som är extremt känsliga och ger verkligen en fantastisk bild till oss som förare. Går vi sen och tittar på bilen från sidoperspektivet, nu ska jag förflytta mig lite här, så ser vi verkligen vilken elegant bäst det här är. För bilen mäter ju ändå lite drygt 5 meter här i längd, 1,9 meter nästan, beroende på hur högt man ställer sig med luftfjädringen. Så man kan ju egentligen säga att interiörutrymmet är ungefär lika stort som en medelstor etta på Östermalm. Och priset är kanske detsamma. Men nog om den jämförelsen. Låt oss titta på några detaljer här från sidoperspektivet. Vi har den här markeringen som är verkligen karaktäristisk för Range Rover och har funnits med sedan den föregående generationen. En annan väldigt häftig detalj. Notera att det inte finns några gummilister här vid fönsterrutorna. Och det skapar verkligen en väldigt minimalistisk design. Handtagen är infällbara, vilket ger verkligen en väldigt strömlinjeformad design. Och om vi ändå tittar här på handtagen och dörrarna så är det nog en personlig favorit. Öppnar den så har man en fantastisk tyngd i dörren och såklart soft close. Så om ordet lyx skulle ha ett exempel och ett ljud så är det nog de här dörrarna när man öppnar och stänger dem. Och sist men inte minst, notera den här stötfångaren här bak och hur bilen ser ut just på det här bakpartiet. För det är här vi ser, kanske inte just nu när man bara tittar på den här bilen, men jämför gärna där hemma just hur den här bilen ser ut här och den föregående generationen, så får ni se vilken stor förändring som har skett just i det här bakpartiet. Här bak på bilen har nog den största förändringen skett rent utseendemässigt om man jämför den här nya generationen med den föregående. En personlig favorit är just dessa paneler här och speciellt den här längsgående som när bilen är då parkerad och inte på så är det ju verkligen ett stycke konst. Och när man väl börjar köra så lyser de upp väldigt fint. Bromsljuset här och blinkersen här. Så det är verkligen en personlig favorit som får till en väldigt fin och minimalistisk design som ser lite annorlunda ut beroende på hur bilen används. Och i och med att vi ändå är här bak på bilen så kan vi titta lite snabbt på bagageutrymmet. Vi ser att bagageluckan är tvådelad, ser vi här. Så där har vi öppnat den och nu kan vi öppna den.
Vilket gör att vi faktiskt rätt mysigt kan sätta oss här och njuta av den fantastiska utsikten som vi har här. Och inte nog med det, vi har faktiskt högtalare här bak som går faktiskt att ställa in så att vi bara spelar musik just här bak för att göra mysfaktorn ännu högre. Och inte nog med det, det finns faktiskt en mugghållare eller termoshållare här nere också. Så ja, livet blir nog inte så mycket bättre än så här. Och sist men inte minst, utrymmet. Ni har sett att det är en enorm bil vi har med oss här. Och ja, om man tittar så är det hela 818 liter som får plats här i bagageutrymmet. Då sitter vi här inne i bilen och precis som utsidan så känns verkligen interiören väldigt minimalistisk men samtidigt väldigt lyxig. Det är väldigt tydligt och det känns att man sitter i en bil i lyxklassen. Men det finns några mindre detaljer som kunde känns lite mer premium. Ett exempel är den här delen på ratten. Den känns lite plastig och det här scrollhjulet lika så. Så där kunde man gjort ett lite bättre jobb. Men vill man kontra så har vi faktiskt fantastiskt fina paddlar här precis bakom ratten. De känns solida, de känns kalla i antagligen ett aluminiummaterial. Tittar vi lite åt sidan så har vi infotainmentskärmen här, 13,1 tum. Kunde kanske varit lite mer integrerad i själva panelen här, men det funkar nog. Och vi kommer gå mer i detalj på själva infotainmentsystemet alldeles strax. Och det här är en stor bil, men en rolig detalj är att man har 2 handskfack. Här kan jag öppna det ena som är som ett vanligt. Och vi har även ett här uppe, eller lite förvaringsutrymme. Och sist men inte minst behöver vi säga några ord här om sätena. Så sätena är verkligen fantastiskt bekväma. Det är lätt att hitta en bra körposition. Och man sitter mer bekvämt än i soffan hemma i vardagsrummet. Och det inte vore nog. Man har väldigt mycket plats här i sätet. Men man har också ett helt eget armstöd här för mig som förare. Och det har man även på passagerarsidan här i fronten. Så det är verkligen väldigt bekvämt och lyxigt här. Range Rover har ett grundpris på drygt 1,7 miljoner kronor för instegsversionen Autobiography. Och då har bilen en 300 hästars diesel. Bilen som vi kör är en First Edition och då börjar priset på drygt 1,9 miljoner kronor. Och med några tillval som vår provkörningsbil har så är man uppe i drygt 2 miljoner kronor. Låt oss då djupdyka och titta lite mer här på infotainmentsystemet i den nya Range Rovern. Men innan dess lite historik. För nästan ett år sedan så provade jag och Pavel Defendern och vårt omdöme om infotainmentsystemet i den bilen var det är nog det bästa vi har sett både till hårdvara och mjukvara. Och hör och häpna, här i Range Rovern har man tagit det ett steg längre. Det här är faktiskt den största skärmen rent hårdvarumässigt som sitter i någon av bilarna i Jaguar Land Rover. Och den är på 13,1 tum som vi nämnde tidigare. Bilden är knivskarp och systemet är väldigt responsivt. Det är enkelt att navigera och precis som i Defendern så har vi en massa funktioner här i bilen som gör det verkligen enkelt att använda den och för den som är intresserad av olika detaljer så kan man verkligen få all den här informationen från infotainmentsystemet. Vi har bland annat en fantastisk 360 graders kamera som verkligen har en massa olika vinklar som vi kan titta på. Vi har, om vi går här till 4x4 Eye så har vi kan låsa diffen om vi vill så. Vi kan se vadningsdjup, vi kan se vinklar. En massa information som finns här som är väldigt framställd på ett väldigt informativt sätt och väldigt snygg grafik om man kan säga så. Så infotainmentsystemet är verkligen ett stort plus i den här bilen. Låt oss då slutligen titta lite närmare på mittkonsolen här. Vi har dels en klassisk eller vanlig växelväljare. Till höger om den så har vi en start- och stoppknapp. Och under den har vi ett vred här för att höja och sänka ljudvolymen.
Och det här vredet känner vi faktiskt igen från de andra bilarna i gruppen som vi har testat. Bland annat Defendern och F-Typen. Men vi har ett vred till här i Range Rovern som är lite unikt. Om jag klickar här så kommer vredet upp och här kan vi välja vilket körläge vi ska vara i. Och standardläget är komfortläge, men vi har, om jag börjar bläddra här, ett ekoläge. Vi har ett dynamiskt läge om vi vill köra lite busigare. Och sen har vi alla offroad-lägen. Vi har gräs, grus och snö i ett. Vi har lera och hjulspår. Vi har sand. Vi har stenklättring. Vi har vadning. Och slutligen så har vi också ett körläge som är helt konfigurerbart. Så man kan själv ställa in vilket man vill ha. Eller vilka komponenter man vill ha. Men trycker man in vredet här så kommer vi i autoläget. Och autoläget väljer just det körläget som är bäst med tanke på rådande omständigheter. Något annat som är intressant här, det är de här vreden som sitter strax under skärmen. Här har man fått in väldigt många funktioner i ett vred. Och det är genom att om man trycker här på vredet så kan man få sätesvärmen igång. Drar man vredet mot sig så får man fläkthastigheten. Och gör man ingenting så har man temperaturen i kupén. Och det tar lite tid att lära sig vad man ska göra för att få vad. Men när man väl har lärt sig det, då är det faktiskt väldigt hjälpsamt om man inser hur många funktioner man har fått med i ett enda vred. Så väldigt bra jobbat där, Range Rover. Och slutligen förvaring. Vi nämnde i introduktionen att vi har 2 handskfack här. Men vad har vi här då? Jo, vi har en del förvaring här. Vi har plats för induktiv laddning för en mobiltelefon. Vi har 2 ordentliga mugghållare. Och slutligen under det andra armstödet, vi kan kalla det så har vi en hel del förvaring. Och inte nog med det. Det här är också en kyl om vi så skulle vilja. Så vi kan få och förvara kalla drycker eller liknande här under. Så väldigt mycket bra förvaring här i Range Rover. Ja, hur är då den nya Range Rovern att köra? Ja, det första man ställer sig frågan om är: kör vi eller svävar vi? Det är ungefär så bekvämt och tyst det är här inne i kupén. Och det är mycket tack vare att vi har luftfjädring och att vi har ett nytt 48 volts anti-rollbar eller stabilisator som gör att stabiliseringen är kontrollerad på båda sidorna av axeln och fjädringen är optimal. Så det är verkligen på det sättet en väldigt bekväm och komfortabel bil. Och egentligen så funderade vi lite på en gammal Klarna-reklam där man berättade om hur smooth allting var. Det är lite synd att den 5:e generationen av Range Rover inte fanns då. För det här är ändå definitionen av just smooth. Range Rovern har ett brett spektrum av indirekta konkurrenter som inkluderar allt ifrån exempelvis BMW X7 och Porsche Cayenne till Lamborghini Urus och Bentley Bentayga. Men det känns som att Range Rovern har hittat en helt egen nisch, en klass för sig som ingen av konkurrenterna riktigt platsar i. Det vore nog ändå lite orättvist mot bilen om vi inte berättade hur mångsidig den är. Och vi har varit lite inne på hur bekväm och komfortabel den är. Men vi ska också lägga till att bilen har faktiskt en ofantligt låg vändradie, endast 11 meter. Så det känns nästan som att man kör ett stort kryssningsfartyg när man tittar på själva storleken på bilen. Men som i själva verket är enklare att navigera än en go-kart eller en golfbil. Och det är väl det om komforten, om hur bekvämt det är. Går vi sen till nästa område som är offroad-kapabiliteter. Den här bilen är mer än kapabel till att köra offroad. Och här måste vi göra er lite besvikna tyvärr och säga att vi kommer dessvärre inte ta den offroad. Av någon anledning så tar det lite emot att ta en sån här ny bil för lite drygt 2 miljoner ut på någon offroad track. Så det får vi nog vänta med några år innan vi faktiskt tar den offroad och testar den där. Och sist men inte minst, den här bilen går att köra ganska sportigt, eller så sportigt man kan köra en sån här bil med den här markfrigången. Sätter man bilen i dynamic-läget så känner man verkligen av
de här hästarna som vi har här, och 0-100 görs på enbart 4,6 sekunder. Så fantastisk performance på raksträckor och tar ganska många sportigare bilar också. Så ja, med det sagt så visar det verkligen på mångsidigheten av den här bilen, och vi kan bara säga fantastiskt bra jobbat Range Rover. Vanligtvis så brukar vi inte visa runt här i baksätet på bilar som vi recenserar, men den här gången måste vi verkligen göra ett undantag. För jag sitter verkligen som en kung här, och man sitter verkligen som en kung eller drottning här i baksätet. Dels så har jag otroligt mycket plats. Nu har vi puttat fram sätet framför maximalt, så jag kan verkligen sträcka ut benen ordentligt. Men även i standardläge så finns det ändå rätt mycket utrymme till sätet framför, och höjdledsmässigt så har jag också en hel del utrymme. Och det ska också tilläggas att det här är bilen med den vanliga hjulbasen. Det finns också en variant med lång hjulbas ifall man vill ha ännu mer utrymme. Men låt oss titta på den lyxen som jag har här i baksätet. Så jag skulle vilja börja med att dra ner mitt lilla armstöd och centerkonsol här i baksätet. Nu kommer den ner här. Sakta men säkert. Då kan jag först börja med att vila min arm, för jag har verkligen ansträngt mig här. Och sen så kan vi titta runt här. Vi kan justera våra säten, kanske justera klimatet, belysning. Vi kan även sätta på skärmen här som är monterad på sätet framför, så att jag kan få lite mer entertainment här i bilen. Jag kan också dra fram en mugghållare här som sakta men säkert dyker upp här nere. Och sist men inte minst, ser jag nu när mugghållaren är framme, så kan jag sakta dra fram den, så kan jag ha mina koppar här av valfri dryck. Och sist men inte minst, är det så att man är trött på det man ser ut här genom fönsterrutan, så kan man dra upp gardinen väldigt enkelt, och då får man lite privat rum. Så ja, det finns en hel del lyx i den här bilen. Och är det så att man vill ha ännu mer lyx, då går det att konfigurera den här bilen med enbart 2 säten. Det går att lägga till en fotpall och annan lyx. Så vad har vi lärt oss av allt det här? Jo, det finns faktiskt flera olika nivåer av lyx, och det här är nog bara början. Ja Daniel, hur är det att sitta där i baksätet i lyxen? Ja, det är som du säger väldigt lyxigt. Jag har extremt mycket benutrymme. Jag har en skärm här framför mig för att titta på en film eller liknande, och jag har mitt egna lilla infotainmentsystem, om man nu kan kalla det så, där jag kan bläddra fram allt möjligt. Jag kan till och med dra upp en gardin här om jag inte vill titta utåt. Så ja, det är väldigt bra här. Och jag kan även nämna att det är väldigt lyxigt här framme. Det är väldigt lyxkänsla att köra den här bilen. Väldigt mjukt, väldigt tyst, väldigt lyxigt verkligen. Men det man kan också även göra här framme är att ta ett massage. Och det är ytterligare ett lyxkänsla i det hela. Men jag är faktiskt lite besviken att jag inte har massage här bak. Jag vet inte vad du tycker, Pavel, men jag hade gärna haft det, eller? Ja Daniel, man kan inte få allt i livet. Ja, det är kanske sant. Jag kanske borde nöja mig med baksätet som det är. Ja, det tror jag. Okej. Och förresten, när vi ändå sitter här i baksätet, så kan vi titta lite närmare på just den här skärmen som är framför mig. Och som ni ser här så får man en ganska stor bild framför sig, och just nu har vi just vår kanal här framför oss. Och ni kan se att vi har ett antal andra videos som, om ni inte har sett dem, så titta gärna på dessa. Och prenumerera gärna på vår kanal. Det hjälper oss oerhört mycket. Ni har det där i högra hörnet. Eller om ni är inne i en video, om vi tar till exempel en annan gammal favorit, Defendern. Då finns det också en prenumerationsknapp i själva videoläget. Och återigen, vi vore oerhört tacksamma om ni väljer att prenumerera på vår kanal. Det hjälper oss väldigt mycket, och det hjälper oss också att få så här häftiga bilar att recensera. Så titta gärna på våra videos, prenumerera och lägg gärna en kommentar vad ni tycker. Man brukar säga att det inte går att få det bästa från olika världar. Men i det här fallet har man faktiskt lyckats att få det bästa från 3 olika världar.
Range Rovern är helt enkelt ett underverk där man fått med en hel del lyx, offroad-kapabiliteter som få andra och en skvätt SUV-sportighet. Ribban i lyx-SUV-segmentet har precis satts högt, väldigt högt.